Hallå allesammans! Välkommen mig Smutsen. Vi ska spela vidare Disco Elysium. Jag gillar det här spelet starkt. Och för en liten recap från streamen igår är att vi ska prata med kvinnan som sitter till höger där. Markerad där hon sitter. Hon är anklagad för att smuggla knark av de andra två lastbilschaufförerna. Sen om vi hoppar in lite snabbt då så ska vi efter vi pratat med henne ska vi prata med Joyce, tror jag hon hette, va? Joyce, för att få question about reality. Jag vet inte om den är den viktiga. Däremot tänker jag det här Find the Lady Driver with her lorry, så att vi liksom på något sätt rapporterar tillbaka henne så vi får reda på mer. Sen för att få Joyce info om lynchningen. Och när det är klart, då tänkte jag gå och prata med här för att få tag i min revolver, pistolas, babam. Och sen, just det, sen ska vi prata med henne, men det tänkte jag kanske se om vi hinner, jag tror inte jag hinner det. För när jag väl har fått tag i min pistol, då tänkte jag ta speed. Så får vi se vad som händer här. Det är lite så jag tänkte. René foto, är det curlingfolket där då? Just Lena Morell där. Vi har ju kyrkan här också, de som ravarna som ville ha kyrkan där för att kunna ha sin klubb. Sen skulle vi ju ringa Jamrock Public Library for information och library card owner. Det får bli imorgon och jag har stängt nu. Remove it to the magic. Hold on to the spirits and wait for the signal. Buy the spirits from Rosemary. Jaha, okej. Okay. Vi får hålla kvar på alkoholen. Måste tvätta vår smutsiga jacka också på ett sätt, ja. Ja, men vi har ju en aktivitetsplan här i början i alla fall vad vi ska göra. Det är att prata med henne här för att få se vad hon säger. You caught me at an opportune moment. This awful weather keeps me awake. You can entertain me with your questions. You can entertain me. Are you the lady driver? Did you just call me a lady, Herife? Herife? She clearly doesn't think she's a lady. Don't repeat it. Aren't you a lady? The woman's malevolent cackling fills the roundabout. I'm a lady like you are Gabriel Buenguerro. Only in dreams. Okay. I'm only terrifying to small children. And to those who used to know me. Those who used to know me? Yeah, it's not her. Believe me. What? Why are you scary to the people who used to know you? How should I know? Do I look like I spend a lot of time with the other communers? Alltså finns det någon kvinnlig förare som vi inte kommer i kontakt med nu? Vilket jävla sätt. Because they can no longer recognize the person I once was. Oh, Sim. Something in her is pulling towards some unknown rest state. She twitches like a sleep kid. She twitches. Okej, nu ska vi kolla vad som blev uppdaterat här. Det här var ju väldigt turn of the events. Find out who's the lady driver and where's her lorry. Jag var ju typ 100 000 miljarder % säker på att det var hon. Är det någon där inne eller? The lorry stuck in the traffic jam. The windows are clear. The driver, the back end of the cabin, a book with ragged edges catches your notice. The front cover features a large muscular man. The title reads, Man from Eamdal in the lost city of the people. Nice. Racist nationalist paraphernalia. Varför fick vi... Not unusual in this part of town. Vi fick 10 XP för det, okej. Likely, yes. This guy's proud of who he is. Men vi har ju inte hittat någon annan att typ kommunicera med här. Prata med honom då. Lorry, alltså... Hello, compatriot. You have something to discuss? I know you've been giving up the runaround. Fess up. Where's the lady driver? I don't know what you're talking about. First, your new ceiling didn't do it. Then why are you smirking? Tell me which one's her lorry. Listen up, fuckwits. You What? don't scare me.
You cops don't run Evashal West. You don't run Martinez. You don't run anything. The lady driver? No. He means la puta madre. La puta madre. A legendary, and not in a good way. No. Crime boss from Jamrock. Controls what is probably the most powerful organized crime outfit in Revachol West. No. Looks like the lieutenant has a plan. Let him do this. Okay. Yeah, him. Cross your arms and nod. Okay. Then I presume you are familiar with his peonies. Peones? Yeah, they're his little bitches. He's got them all over the unions. Rocky. Not just the unions. He has peonies everywhere. Tjena skottskada, Some tack say för he följningen even has tidigare them under in dagen. Elysium. Ska vi säga. Dirty fucking peonies who do anything for him. Multi-ethnic drug addicts. Det här är ett... Jag skulle vilja säga en interaktiv novell skulle jag vilja beskriva det här som. Och jag tror att det här kan spelas på väldigt många olika sätt genom det här storyn. Egentligen så är det så här, du vaknar upp. Du vet inte alls, du är bakfull. Och sen börjar liksom storyn. Och det har skett ett mord som du ska försöka utreda och hitta vilka som har gjort det. Genom att gå och prata med folk i princip. Så att det är i princip bara dialoger. Men dialogerna är stundtals så fantastiskt underbara får lov att säga. Det är roliga dialoger och beroende på säkert hur du har levlat upp en gubbe på vilka skills så kommer du säkert ha en hel del olika dialoger, möjligheter jämfört med vad jag har. Så jag älskar det här spelet faktiskt. Jag rekommenderar det starkt att spela. Jag vet att det här är inte spel för alla, men om man accepterar det för den premiss det är, det vill säga att det är ett mer dialognovell, interaktiv novell, kommer du ha en väldigt trevlig stund om man säger så. Ja, jag tänkte säga skottskada, det är ett jävligt schysst namn faktiskt, får lov att säga. Skottskada, det är ungefär som när jag spelade på två namn som fastnade hos mig när jag spelade WoW back in the day för typ 17 år sedan. Nej, men, var en svensk som hette Benrangel och han var ju då självklart ett skelett. Blir jag glad av sådana där. Och sen var en britt som jag spelade med där lite grann som var med. Han spelade också någon så här zombieklass om man säger så, som hette, han kallade sig själv Rigor Mortis. Det tyckte jag också var jävligt bra. Jävligt The lieutenant adopts a rodentine quality. Be cool, sire. He's getting into this. Så liksom, det är liksom, så vi får göra valen i konversationen här och för att få fram det vi är ute efter typ på ett eller annat sätt. You're not peonies. You wouldn't be investigating a drug thing if you were. Och så att du kan ju då välja stundtals med att vara dryg, du kan stundtals välja mellan att vara polis och jag spelar ju en en alkoholiserad knarkare här till polis. Det är den rollen jag har intagit i spelet. Så kan man välja ett utflippat alternativ, då är det alltid som går först typ. No, of course not. We are not peonies. Men vi har... But if we were, and one of Madre's drivers were to be stealing from him, then it's a good peonist job to find out who that is. Vi är på väg nog närmare och närmare slutet här. Vi har pratat med alla. Vi håller på att knyta upp massa lösa trådar tror jag i den här mordutredningen. Och vi hoppas då helt enkelt att det kan lösa sig. Not bad at all. Look at him lurching. Ja, jag säger det. Om man kan ta det för den premiss där, om man säger så. Att det inte är någonting som kräver någon egentligen skicklighet över dig, utan det här är mer en upplevelse. It's not a hard som job. Du bara följer med. It won't take a long time. It won't make Madre angry. But a stupid fucking racist is standing in the way, protecting this fucking thief. Fucking thief. I'm not scared of you or the mob. I'm under the protection of the Lorrymen and Carters Guild. Massgrav, det namnet har jag hört. Jag kan inte säga någonting om dem. You've seen that corpse in the ceramic armor there.
Did his shitty little guild protect him? Nah, you wouldn't just leave him out there if you... Okej, för mordet. Vi lyfte ner ett lik ifrån ett träd som saknade alltså sin rustning på ett eller annat sätt. The lieutenant turns and gives you a barely perceptible nod. Är det min tur nu? I've softened him up as best I could. Now I am the law! Be careful. This man's still got some fight in him by the looks of it. Okej. It won't be easy to break him. Bara som här, de som är liksom mörka här, det är konversationer som jag haft med honom tidigare. Den nummer 4 där är någonting som jag inte haft, och det är en möjlighet för att då komma vidare och få information från honom. Och då måste man ju då kasta tärning som man inte kontrollerar alls. Är det kanske därifrån? Ljud var det för. Bomba Stureplan. Massgrav. Är det därför jag känner igen namnet Massgrav? Så nu är det 58% chans att jag klarar det här. Vilket betyder egentligen att det är 8% chans att jag klarar det här, känns det som. Men eftersom det står en white check så har jag möjlighet att pröva den igen. Då krävs det oftast att jag levlar upp då till exempel skillen Half-Light. Så vi hoppas på turen nu då. Men like this only respect two things. Strength and fear. Show me her lorry right fucking now! The lady driver's lorry, where is it? Kolla! You, I told you, I'm not gonna... There. His voice grows smaller as yours. Nu har vi så här rolig dialog. Nu får vi spela den slutknarkande vi är. I'm gonna fuck you for the rest of my life. You understand? I'm gonna put you in a cell with a giant kip. You're gonna be bleeding kip dick. You hear me? I've been to your fucking lorry. I know where it is. I'm gonna burn it down, you hear me? What's your name, fucker? I'm going police radio saying this guy told mother to fuck off. Okej, vi hotar med att bränna ner hans lastbil. This war will be won by meat eaters. I'm gonna put it... Okej, jag tycker den där är bäst. Den där är ju rätt brutal också. 1 eller 3. Jag gillar det här med att bränna ner hans lastbil här. Det är ju den som vi kollade in genom fönstret där jag fick 10 XP precis. Så vi tar den. Look, fuck you man. It's some lorry down there. Green banged up thing. I don't fucking know who she is. When did she go away? Nu. I don't know. I don't even know her name. She just rolls with the fleet and acts like a big shot. Some dyke probably. Det är I haven't even seen her for days. Låter inte bättre. Now it's not a big deal for him anymore. This is how he saves face. Past the monument. Down there. The Green Temple. Now leave me the fuck alone, okay? A small temple by the monument. Green. Let's get into that lorry. Yes! Looks like he got his adrenaline up too. Då lämnar vi. Okej. Klockan 10 så skulle vi ju försöka få tag i våran, vad heter det? Revolver, pistola. Där! Så att vi kan få prata med Joyce imorgon, tror jag. This green found, A to Z, contemporary, is parked in the shadow of the ruins looming overhead. It's seen better days. This must be the one he told us about, unless he was lying. How are we going? Okay, try to pick in a window. The glass on the side windows is tinted and covered with dust. You can barely make out the shape of a seat and 2 steering levers. The door is locked. The handle looks shiny, like it's recently replaced. Recently replaced. Use the pry bar to smash the window. Open it from the inside. Oh, good idea! I don't know how good it is, but this investigation has taken long enough. We can't afford it to take any longer. Han är så jävla less på mig. Han är så jävla less på att jag liksom på... liksom att jag är så
inte gör tillräckligt med framsteg för att jag springer omkring och massa... Bara ett avdankat fyllo helt enkelt. Nu ska vi se. Prybar, där har vi den. Det är bra, vi får inte släppa vår lodis soppåse som vi använder. Tjena Marcus! Fivem någon gång. Det är väl något är det något GTA 5 mod va? Om jag minns rätt. Nu ska vi googla det om jag minns rätt. Jo, ja, nej, jag har inte spelat det. Som sagt, jag spelade GTA 5 när det kom. Sen har jag inte spelat det någon mer. Det är väl typ 10 år sedan eller sånt där spelet kom. Hälsa på skottskada. En aktiv person. Det är jättekul. Ska vi se här. Va? Stämmer. Jaha, rollspel. Ja, nej, jag har inte spelat FIVM någonting överhuvudtaget. Just för att jag brukar oftast... jag vet inte, jag bara försöker plöja på så mycket spel som möjligt. Och då blir det oftast mods-biten är någonting som jag inte överlag tittar mycket på. Eller DLC brukar jag också vara lite dålig på. Green found, A to Z, contemporary, is parked och jag kan ju säga så här. Jag brukar streama 5 gånger i veckan. Söndag, måndag och tisdagar så kör vi, som jag säger, ett huvudspel, ett main game. Och nu är det Disco Elysium, det har varit Elden Ring, det har varit Death Stranding, det har varit The Witcher 3, det har varit you name it, massor av spel. Sen har vi varje onsdag så spelar vi retrospel, det vill säga ett retrospel som är, alltså helt enkelt ett äldre spel. Det kan ju vara då som jag spelar nu, Live som är då en remasterad på ett gammalt spel om man säger så. Det är också ett retrospel om man säger så. Det får inte vara för modernt. Som Final Fantasy 7-remaken är ju inte Final Fantasy 7-97 utan det är ju ett nytt spel om man säger så i princip. Så det går inte in där. Och fredagar så är det alltid så här första intryckaktigt. Då spelar vi alltid någonting som jag aldrig spelat tidigare typ. Tjejen, vänta. Okej, Sveriges största spelstreamer kör det. Jag är Sveriges... Hur var det Bjarke det? Bjarke sa ju någonting jättekul där. Bjarke och jag, vi är Sveriges bästa, långsammaste, växande svenska YouTube- och streamerkanaler tror jag det var. Något sånt där. Vad säger så? Smutsen, yes do it! Ska jag köra FIVM? Men då måste jag köra GTA 5 också. Okej, nu ska vi kolla. Ta en kväll med FIVM. Jo tack, det är bra Marcus, hur står det till själv då? Jo, alltså jag har inte kollat in det någonting, men jag kan ju göra det. Det kan ju vara en sån här fredagsspel. Testa faktiskt. Jag är inte främmande att spela saker. Men nu, där var pennan. Där hittade jag en penna. Penna. Jävla penna suger. Den är så jävla kulspetspenna. Jag gillar inte dem. De är äckliga. By the way, skottskada. Kul att du är tjej. Det är inte allt för många sådana som tittar på mig. Jag är lite för gubbig / grabbig / manskris. något sånt tror jag. Vi får skriva med den pennan då. Jag får vi lokalisera de andra pennorna. Jag vet inte var de har tagit vägen. Säkert geten som har stulit dem när han var här. Han bara, schyssta pennor, de tar jag. Det enda jobbiga är att min PC är så pass gammal eftersom det är ett PC-spel. Då kan det vara svårt att streama ett sånt spel. Okej, 28%. Jag räknar med att det här blir fail. Så får vi levela upp physical instrument för att komma in i den här lorryn, alltså. Den här lastbilen. Prybar in hand, you take a hard swing at the window.
A loud thunk rings out and the pry bar bounces back, leaving a tiny spider web on the glass. Krigsjeten är skitbra. Looks like the window might be shatterproof. You may have to rethink your approach. No, the window appears to be shatterproof. I'm sorry, it didn't happen. This has been hard enough. No need to make it any harder. Lieutenant takes the pry bar from you and gestures for you to step back, then with a short warning. He smashes it Yes! into the window. Droplets of glass fly everywhere, shattering over the lorry floor and pavement. You can just reach in now. Nice. It went better than I expected. Open it from the inside. Det här fyllo-karaktären gör, han orkar inte slå sönder fönsterrutan. The smell of cigarettes and perfume welcomes you. The cabin inside is plastered with old movie posters. Actresses smile from the walls. There's a radio transmitter in the front and a toolbox tucked under the driver's seat. Some tools lie scattered near the pedals. Admire the posters. These are movie posters featuring starlets from long-forgotten films from the 20s, the teens, even the 90s of the last century. One of them particularly catches your eye. A centerfold of an ingenue attached right above the back seat. The actress is draped in a sheath dress, one of her shoulders bared. The faded remains of an autograph run across the poster. She's looking past the camera. Wait, doesn't she resemble someone you know? But you can't put your finger on whom exactly. Whom? This is Tijon, a starlet from the dawn of cinematography, less known for her talent than her tragic, untimely death. Okay, what happened to her? She wasted away in a drug den called the Door to the River, not far from here, on Boogie Street, a mixture of cocaine and morphine. She was afraid of the world, and the camera, too. He was afraid of the world. The actresses and the rear actor all smile you a warm goodbye. A radio transmitter is attached to the dashboard, and a toolbox sits under the det är lugnt. Alltså, Marcus brukar vara en trevlig. Han skriver att allting är perfekt. Men han säger, ibland så är det bara, tror jag att han sitter och tittar på mig och sen somnar han. Han bara drar. Och sen brukar ju typ Limpan brukar kunna sitta och lurka i bakgrunden utan att tillkännage sig att han sitter där och bara hehehe. Och geten, han brukar vara, han är radikal, så se upp för honom. Gamla gubbe, du, precis, du sitter där i soffan och bara Game on. Looks like the frequency dial is absent. It requires Jag vet ett litet härligt gäng här. Likely by the missing lady driver. Det är vi. Men det vi är ett härligt litet gubbgäng. Egentligen så. Vi försöker ha kul, trevligt och allt sånt där. So many radio stations saved here. Must be over 100 at least. Vi har ju minusmannen Marcus, fake news Marcus. Vi har ju den extremisten Geten på exil i Norge. Vi har Limpan som är, han bor i Lissabon där ju. Norrlänningen i Lissabon. Nej, 22:23. 22:23 klockan. 2:23. Och sen, kärt barn och många namn, eller hur? Välkommen till gubbarna. Och sen har vi ju Bjarki som är någon invandrande skåning från Island. Sen har vi mig då. Smuts, Emil. Vad har vi mer för några lirare? Just ja. Stupido, Stupid brukar titta inne. Han har ju bytt alias. Kamouflerat sig. There must be over 100 at least. Why would anyone use them? For contacting an entire fleet of lorrymen, for example. This is all shortwave, W and UKV. Då är det så här, vilken sida av kontinenten är du, eller kloben bor du på då? Looks like we are dealing with an impressive organizational tool. The nerve center of a huge operation, with quite a range too. Doesn't look like it. It's completely inoperable with the
The smell of 1,000 cigarettes. Check the pedals. You wedge Nu ska vi komma vidare. under the steering wheel. Indianvagn, precis. Seems like the few tools lying around here. A hammer, a pair of Brasilien. pliers, a rusty wrench have been casually thrown there by Aha. the disorganized driver. Vad är det? Är det typ 6 timmar eller något sånt där det skiljer, va? Tror jag. Jag vet inte, jag brukar prata med brassarna ibland. Är det 5 eller 6 timmar eller något sånt där, tror jag. Beror på givetvis säkert vart du är i Brasilien också. Och de har väl fler än en tidszon, tror jag. Är det 4 bara? Är det så nära till och med? Ja, en del kontakt med en del brassar genom jobbet. But one odd detail does catch your eye. A piece of sandpaper has been glued to the throttle. A piece of sandpaper has been glued to the throttle. Sandpaper adds extra grip. Looks like the driver has glued a piece of sandpaper to the throttle to offer some extra grip. Sandpaper? A novel technique? That sandpaper would also rub off the pattern from the drivers. Right. Yes? Är det hände? Jag jobbar med att göra så lite som möjligt och tjäna så mycket pengar som möjligt. Nej, jag jobbar på ett företag som heter Scania. Som de flesta känner till, som är svensk i alla fall. Och är produktsamordnare heter tjänsten. Så jag ser till att saker och ting fungerar på företaget. Om man Do säger the så. honors, he thinks. Connect it yourself. Och för tiden, för stunden, så får jag jobba hemifrån också, även härifrån. Fast en gång i veckan är jag på kontoret, som typ imorgon. Det är jobbigt. Men det är de reglerna vi har. Which means that the missing lady driver was present at the lynching. Det är bäst att kolla så här ibland. För jag vet att chefen brukar kunna kolla på mig ibland här när jag streamar. Ja, det är kul. Jag har varit på företaget ganska länge så att jag kan ju väldigt mycket om själva produkten, har jag lärt mig genom åren och jobbat på olika ställen och det, så att det har varit lärorikt ändå. Nu ska vi se. Which means the missing lady driver was present at the lynching. The lieutenant's eyes light up behind the president. Nu ska jag. Woman shake her head. Always up to something. First the drug smuggling, now this. How deep does this rabbit hole go? And she also the one running the drug trade. What a handful. Vermen. I don't understand the men of the vermen. Chefen kollar ibland, därför du blir tyst när jag blir ultraradikal. Nej, utan när du sätter igång geten så är det oftast för att vissa saker, så tänker jag, eftersom jag kommer klippa upp det här så det hamnar på YouTube sen också. The men of så då känner jag att vissa saker kanske inte är lämpligt för alla att höra liksom. De får vara med här och det. Jag vill ha det frispråkigt, jag vill ha det öppet. Så länge man inte kastar glåpord på varandra eller något sånt där liksom, utan att det är diskussioner om någonting. Geten är vulgär. Han är extrem. Men vi måste ju välja någonting mellan 2 och 3 här. First the drug smuggling, now this. How deep does this rabbit hole? Woman shaker always up to something. Yes, well. Men vi är trevliga allihopa. He quickly disregard your statement as another one of your neurotic outbursts. Now we know for certain who is the missing 8th person at the lynching. Do you think that Hardy and his boys could also be involved in the drug operation? Those jerks definitely. I think the entire unit is involved, maybe even all of Martinet. Not necessarily Lady Driver could have kept the drug trade a secret. This would fit to make any assumptions. Det är massa kärlek. Det är ju. We should talk with Titus, see what he's got to say on the matter. Are we finished with the lorry? The movie stars Okej, are vi ska still pulla till Tove. smiling from Okej. the walls. The radio transmitter sits on the center console and a faint smell of perfume. Vi ska prata med Joyce, vi ska prata med Titus, vi ska prata med hon som står uppe på Rolling Rags och sen, men nu är klockan 10 så då ska vi gå och försöka hämta vårt A vapen. metallic drawer slides out from the seat. It's empty, except for a folded newspaper. It's an issue of Petit Ferique from last Wednesday. A piece of paper falls out from its pages. It looks like an Vulgär article radikal ripped get, out from top a notch. radio enthusiast magazine. Complex mathematical equations explain the basics of something called
The ULAN frequency system. The ULAN frequency system? I've never heard of that before. I know of FM, AM, UKV, but... ULAN frequency system, vänta. The pull-out tool slides back into its nest. The rest is as it was. Radio, posters, a trace of motor oil smell under all the cigarettes. The lieutenant is over your shoulder, Sam. Vänta, close it. He closed the rusty old... Great. I think we got everything. A word, detective? Before we return to Joyce? För jag tänkte så här, vi var ju inne där man kunde spela något rollspel, va? Det var ju också så här matematiskt. Nu ska vi höra vad Kim vill mig någonting. Kim Kutsarangi. All right, we've finished here. Let's quickly debrief and go over what we found, so we don't do it in front of the company rep. Seems like something police would do. What do you think of all this, Kim? Honestly, I'm quite worried by what we've seen so far. The evidence seems to point to a rather extensive and well-organized operation. Yes. I'm especially intrigued by that radio transmitter, particularly the sheer number of stations it can connect. Looks like this alleged drug trade casts a wide net. This means it's well-funded. Technology like that, a major player must be financing it. Ja, du missar ingenting i Sverige, det regnar här också bara så du vet. I'm not sure what the frequencies are all about, but they may hold some significance. Ni har ju typ sommar där. Perhaps it's a better way to connect between fleets while avoiding frequency bleed. Or maybe it's used to tap into RCM networks. Kremligt. Han måste ut och äta innan midnatt alltså. Han får inte äta efter, eller hon får inte äta efter midnatt ju. Ja. Det är så, mata inte Gremlin eller Gizmo efter midnatt. Får inte bli blöt och tål inte direkt solljus. Så att luckan är ju lite smal där ju. Ja. And last but not least, it looks like the Hardy Boys knew this driver, as we know that she was present at the lynching. This may be the union connection we've been searching for. Ja, för brassarna brukar ju på jobbet brukar ha semester här runt december, januari om man säger så. The probe and the case converged, he thinks. This was quite the find. Okay, nu ska vi se. Will the RCM open an investigation? So it turns out this is connected to the union. What about the movie post? How do they factor into all this? As elegant as they are, I don't think they are relevant to the drug trade. Don't be fooled. Desire always plays a role. Desire always plays a role. A lot of vermin there, especially for a lady driver's cabin. Maybe the trader is some sort of identifier. Yes, well... Unimportant. As... Vad ska jag säga? Yes, well... Unimportant. Don't be fooled. I'm going to say no. So it turns out this is connected to the union. Like Joyce told us, yes, logistically. But don't expect to bust this open during our stay here. Vad var det du skrev igår, Marcus? I would like to have fuck with you. Det var det vi sa på en person som vi ska förhöra eller intervjua här sen. We should return to the murder case. See what Joyce tells us about the lynching. When we are done for the day, I call my station and suggest our narcotics department look into it. Hänger i och ställ under tiden och gick så där med den planen. There are more than enough grounds to start an official investigation. Sometime later, when we're done here. We do not want to get caught in that. Då ställer jag en fråga så här. Är det oroligt i Brasilien eller är det bara oroligt vid Brasiliens parlament där? Jag tänker på att det var ju någon stormning som pågick där. The fact that one hasn't started already gives me pause. An investigation, I mean. Especially if the Madrid grouping is involved, and I can't imagine they aren't. It's certainly worrisome. Corruption. All the same, I don't like the idea of internal affairs descending on the matter. That won't help anyone either. Okay. Debrief over. After you. After you.